Först hon var lamm så hon lekte en man. Efter hon poppar min tram. Det finns inget jag kan. Strap på en spelning. Om jag ser obs, det är klart det går bam. Them men now wallads. With his kitchen knives get ching like salad. Gunnen har dragit en lina, jag fick den bli laddad. Hon vill känna på känslor, hon vill... Yo, it's the boy Ibrahim by now. Hey bror, som ni ser, Ibrahim har varit borta ett tag nu. Kolla min hud bror, jag har tagit hand om mig själv bror. Jag har tagit hand om mig själv, fokusera på mig själv, förstår ni? Ja, vi ska bara säga en sak. Idag ska vi göra reaction-video på Antoine, Dying. Och innan vi går, när det gäller Antoine, killen ska släppa en låt snart med Dave East. Om ni som inte vet vem Dave East är, det är han var med XXL Freshman i USA. Så gå och checka den här killen innan ni lyssnar på den här låten. Men i alla fall, det finns ett par saker jag måste ta upp, okej? Ni som är nya här, för ibland jag flippar ur mannen. Jag sitter och läser kommentarer, ni som är nya, ni tror ni har varit här ni har varit på min kanal sedan 2 år tillbaka eller någonting. För det första, kommentera, säg inte till mig att jag pausar för mycket bror. Innan han säger, jag måste pausa. Eller Ibra, du pratar för mycket. Innan han säger, lyssna på den här killen bara. Ghost, you talk too much. This is my channel. I talk as much as I want to over here. And a lot, look, it's something that a lot of y'all know that y'all don't know that y'all do know. Is that, this video is on YouTube by itself. You can watch the video without my commentary. So since you here, shut up and listen to what I got to say. I'm just being real with you, bro. Y'all be crying and shit. You talking too much. Like, what are you over here for? You know what a reaction channel still. If somebody hit you, what you gonna do? Stuff. Ni vad han säger. Det finns alltid, bror, den här videon, den finns där. Gå och kolla på den istället. Gå och sök på, eller gå och kolla på en annan reaction-kanal. Ni vad han säger. Och det andra, just där, sluta prata om min kusin, bre. En annan säger, min kusin, ni kommer inte se han här mer. Jag bråkade med killen blockerade mig överallt. That's it, bror. Det där är personligt, det är familjegrej. Så kom inte hit och säg, men hämta din kusin, hämta. Men gå du säg till han, komma och vara med. Okej, om ni vill så gärna ha med killen. Jag vet att alla som frågar efter han, de är minst 10 år. För om du är över 10 och frågar, och jag har sagt det till många gånger vad som har hänt. Om du ändå fortsätter säga, men hämta din kusin. Bror, you're retarded. En annan säger, du är retarded. Jag är ledsen. Men det är fact. En annan säger. Så, vill ni ha med killen, gå skriv till killen. Han heter Taki Nardi. En annan säger på Instagram. Gå och leta upp killen. Och sen, se till han, jag har sagt en grej till er. Om killen vill vara med i min kanal, vi ska träffas, jag och han, vi ska gå boxningsmatch. En annan säger. Efter boxningsmatchen, vi vänner igen. Fair play. Fair play, Ibra in the building. Stop playing with me, bro. En annan säger. Det där, det är inte olagligt att gå match. Alltså med riktig boxningshandskar, allting, hjälm, allt. Förstår ni? Så det är bra content för er också. Ni får se när han får ass whooped. Deluxus. Så tillbaka till den här videon. Idag ska vi göra reaction-video på Antoine. Låten heter Dying. Och bror, killen la upp den för 5 timmar sedan. 25 000 views. Så förvänta er om 2-3 dagar. Den här är trend. Men han säger så, let's go. Sexy bra bror. Som ni ser bror, jag har tagit hand om mig själv man. När han säger, I had to fuck your bitches bro. Jag vill inte investera inte här bro. Vad är det som händer här man? Kanske Antoine till slut bror. Varje gång Antoine lägger upp story bror, han sitter i bil bror. Den där killen som tycker sig 6'9", han vill inte visa sig för samhället bror. Han rullar hela tiden bror. Inga riktiga i kvalen, alla dying. If the limit is the sky then I will fly. Det här är bra grejer. Det här är bra grejer. Det här är riktigt bra bror. Han är död, men bror, varför, om du är död, varför du, bror, så du tog med dig dina drip när du dog? Antoine vill inte ge sina drip till folk, men han dog med dem. Han sa till honom, hej, lyssna, jag är död. Lägg på med mina drip, stop playing with me, bro.
Vi kanske aldrig lyckas but we trying. Han sa han kött i döden but he lying. Jag och du vi kunde varit något vi inte är. En äldre son när du har lyckats gå var aldrig här. Jag sårar guzzen mer än en gång, hon är ändå där. Det är därför när hon ska Det är sagt faktiskt när man folk är här ute och sårar folk bruden men de är ändå kvar. Det är strong. Strong mentality. Strong mentality. Tjejer är starka bror. Om du sårar med en gång bror. har barn, det är mina barn hon bär. Försöker ge hon allt jag kan, försöker vara en man. De hade aldrig dödat om jag var där med han. Jag borde resa runt i världen men jag köper keys. Jag trodde alla här var G's men vissa blev polis. Jag ber till Gud och vaka över mina nära. Det jag bär på. Det är för deep mannen. You know what I'm saying? Vi måste respektera Anton, han är deep bror. Många av hans låtar det är kärlekslåtar men sen det är gangster style i det, förstår du. Så det killen sjunger mycket om sin pain. Okej, lyssna med. Kom inte hit med den där Anton, du sa Anton är bättre än fuck niggas bro. Jag skiter i vem som är bättre än vem. Jag har aldrig sagt någon är bättre, jag säger alla är bra. Förstår du? Men Anton är den som fick mig att lyssna på svensk hiphop. Om ni inte har hört den här låten, gå och lyssna på den här låten. Men just det mannen, 99% av er kan inte engelska. Så jag vet inte om ni ens lyssnar på den där låten. Gå och lyssna på Antoine These Days. I cannot dream this day. Too many dream this day. Ibrahim Dingari this day. Simple mannen. På en bodybuilder kan inte bära. Man kan väga våra tårar. Små pojkar jagar stålar. Inga penslar men vi målar. När vi möter våra obs, det är lika farligt som när Lazio möter Roma. Den här guzzen behöver inte någon smink och fashion nova. Han skulle spela boll i Barcelona. Med Diego börjar skicka. Ni vet det bror, jag tänkte säga något om hon där bruden. Men jag vet att jag inte kommer få se den där bruden, förstår ni mannen. Det är när han säger. Det är low key bror, den här killen är bra på att hålla. Jag har aldrig sett den här Antons musikvideo där han har massa täris. Där han har massa tjejer. Aldrig. Drello jag har sett plus en av de tjejerna på Drellos senaste musikvideo. Men hon slide i min DM. Jag sa till er bror, jag är farlig. Hon slide i min DM. Jag snackar med henne lite. Vi ska göra mukbang och sådana grejer. Men saker att det gick inte som planerat. Med dem så får ni inte veta. Simple. Maradona. En gun och en väst min bror. Inget är lätt min bror. Inga riktiga i kvalarna vi trying. Han sa han kött i döden but he lying. Jag och du vi kunde varit något vi inte är. En äldre son när du har lyckats gå var aldrig här. Jag sårar. Bror det är sant. En äldre son du har lyckats var aldrig här. Bror om jag lyssna, för det första om jag blir miljonär. Bror jag lämnar Sverige. Ni kommer inte se mig här. Bror jag åker tillbaka till mitt land. Vad ska jag göra här? Tror jag ska vara här? Skattepengar. De ska döda mig. De ska slakta mig. Staten. Get out of here bro. I'm living this country bro. Pappa. Flygplan. Babba. Mannen. Bananbåt om jag måste. Bananbåt bror. Ni ser mig Medelhavet bror. Bror jag har miljoner i båten bror. I don't give a fuck bror. Om jag har gidra med mig man. Jag ska till Afrika bror. Jag blir inte trött bror. För om jag blir trött jag tänker på pengarna så. Bror. Stop playing with me bror. Man säger miljonären Ibrahim Abudi. Men I'm out of here bror. Bror. Och jag är gone. Alltså när jag säger gone, jag är gone. Instagram, jag är gone. Facebook, Snapchat, allt. Jag tar bort allt. Jag är gone bror. Även om jag har tjej den dagen. Om hon inte vill åka bananbåt med mig man. That's stuff. Det är någon säng. Jag åker, jag själv. Hon får inte ens en krona. Jag skojar inte mannen. Inte ens en krona. Guzzen mer än en gång, hon är ändå där. Det är därför när hon skaffar barn, det är mina barn hon bär. Krutstänk på hans glädje. Jag står i orten alla väder. De sa han valde den där vägen, men med vilka val blivit trampad på världen sen han var ett barn. Anton visar den där tjejen, vi vill se om hon är snygg. Vi vill se vad du har för smak nigga. Stop playing with me bro. Anton let's go bro. Förlorar nästan allt, kan inte bli mig sårad. Jag ser hellre världen gråta än min mamma stårar. Ingen förtjänar det mer än mig.
Ingen förtjänar det mer än mig. En gun och en väst min bror. Killarnas musikvideos helt annorlunda jämfört med alla andra, man. Helt annorlunda. Jag säger inte alla andra är dåliga. Det är därför jag måste alltid pausa det där, mannen. För någon av er niggas kommer bra. Ingen. Förstår du? Han är annorlunda. Man, min lampa börjar blinka här. Det sparkar här inne. God damn, bro. Guiden how we flying. Vi kanske aldrig lyckas but we trying. Han sa han kör till döden but he lying. Jo du, vi kunde varit något vi inte är. En äldre son när du har lyckats gå var aldrig här. Jag sårar guzzen mer än en gång, hon är ändå där. Det är därför när hon ska... Den här intron, den kommer fastna i ditt huvud, bror. I mitt huvud också, mannen. En äldre sa det får inte... Man, bro, walla. God damn, bro. Jag måste spola. Jag kunde fan inte texten där, bro, mannen. Vad ska jag göra, bro? Det är första gången jag hör den här låten. Chilla, bro. Döden but he lying. Jo du, vi kunde varit något vi inte är. En äldre son när du har lyckats gå var aldrig här. Jag sårar guzzen mer än en gång, hon är ändå där. Det är därför när hon skaffar barn, det är mina barn hon bär. Jo du, vi kunde varit något vi inte, hon är ändå där. Det är därför när hon skaffar barn, det är mina barn hon bär. Antoine, varför ska ni fucka, bror? Antoine, vad är det där, bror? Vet du när du var död, nu du är zombie, ha? Killen blev, vad fan heter det, walking dead och grejer här. Vad är han säger? Go! Okej, jag fattar nu slutet, bror. Killen kan, oh my god, oh shit. Fattar du? Alltså, oh my god. Ni måste fatta. Alltså den här killen är fucking geni. Det är fucking budskap i slutet. Vet du vad han menar? Killen kan inte dö. Förstår du? För han är fucking goat. Han är... Alltså, jag fattade poängen. Jag fattade poängen. Goat, kolla. Innan sen, killen. Kolla. Spola tillbaka. Jag är motherfucking goat. Stop playing with me. Mitt namn är Antoine. Nah, that's stuff, bro. That's stuff. Söta goat, man. Goat, man. That's you. Bro. I alla fall, det där var Antoine. Det här är en, som sagt, bror. Hey, den här musikvideon, den är lite annorlunda som alla andra. Han har mycket budskap i hela hans musikvideo. Och lyssna. En sak måste ni veta, man. Jag gjorde en gammal reaction-video. Sen de sköt Antoine. Sen vi reagerade. Det här var med min kusin. Sen en kille kommenterade, han bara: boss, nu är det inte riktigt pistol. Va? Vänta, bror, jag är för gammal, bror. Jag är för gammal för att någon av er ska lära mig någonting, bror. Förstår du? Jag har varit i det här livet längre än er. Bror. Det var så dumt, den där kommentaren, det var så dumt. Jag blev arg för att jag tänkte, går den här killen i skolan eller är det en sån där skolshooter, bror? Skolshooter, man, vi vet hur skolshooter fungerar. Skolshooter, ni gör ingenting, ni bara sitter framför datorn och sprider hat. Ni anser, försöker göra andra ledsna för era life är miserable. You know what I'm saying? Nej, jag kan... untouchable Ibra, you know what I'm saying? Wallhack, bror, wallhack. Jag säger det genom väggen, wallhack. Om du inte vet vad wallhack är, man, googla wallhack. You know, så jag ser det från... Du kommer inte ens nära mig, bror. You know what I'm saying? Pa! You know what I'm saying? Bla! Så det var det för idag, man. You know what I'm saying? Vad har jag med att säga? You know? Om du är ny på kanalen, prenumerera. Glöm inte att likea den här videon, mannen. Likea videon. Lägg en kommentar vad ni tycker om den här låten. Säg till mig. Det var det budskapet jag fick från den här musikvideon, förstår ni? I slutet där, så om ni har något mer, alltså, kommentera nedanför för alla. Jag already know, men jag läser alla era kommentarer. Förstår ni? Så
Och fortsätt lägga till mig på Snapchat, Life of Ibra, Instagram, Life of Ibra. Jag brukar gå live där. Jag ska börja göra en ny grej där jag kan snacka med er, lyssna. Alltså jag snackar lite med er som har koll på min YouTube och såna här grejer. Så gå in och supporta mig, mannen. Det var det för idag, mannen. Peace.